här. Det är rätt. Det blir folkan, vi prövar. In här, vi blev skutt. Från den rätt. Kommer de på oss? Ja. Hey bitch, alla hua kommer. Oh! Han är med dig. Är du uppe, Sten? Ja, jag sitter tillbaka. Oj, okej, okay, jag tror det var Dennis. Oj! Det här ser jag nere. Han är nere. Fick knock på en sen. Han är nere. Ja, han är... Fick du oss? Ja, nice. Okej. Nu är det liv. Bitches. Bitches, bitches, khala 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 bitches, you're dead.